med oss Saltsjöbaden. Inloppet här och står i Bourbon 2. Det blir det. Vad snabbt de seglar utan segel. Baggefjärden. Farsan rattar. Janne pekar ut sin residence, hans fru. Kommer ni här? Hallå, hallå! Hej, hej! Tack så mycket! Äventyrskapet ligger i släkten. Ska du bara få den här också? Tack, det är bra. Kul att se er. Samma. Samma. Hej.